Det är på natten den 20 september 1956. Världspolitiken stannar upp. Det kalla kriget tar paus. En ny typ av signal hörs ända fram till fronten. Vi befinner oss nu i höjd med den 30:e longituden. Pojken på bilden visar tidigt den vattenvana som skulle göra honom som klippt och skuren för ett liv på de sju haven. Skenet bedrar när vi ser denna ungdomsbild. Bakom fasaden döljer sig planer som skulle besegla ödet för en hel huvudstad. Folket på bilden, Thomas Arnfäder, består av inavlade schweiziska bergsbönder, försupna österrikare och några vilsekomna adelsmän från norr. Tidigt lärde han sig utnyttja radiovågorna till hjälp för sin utomeuropeiska propaganda. Every time I drive me car, police a stop me superstar. True me drive a Fiat and a Mercel with me Lancia. Yeah. Some more time I'm gonna ease and I'm fi check some cockney. Them a tell him produce insurance license and emoti. But me say, police officer no give me producer. Police officer no bother give me producer. Police officer no give me producer. Police officer no bother give me producer. You what did you do that record calling translator? In the reggae chance number one words it's number. More kids love it and how does my mother tell you what I'll do? A favor for a favor. Just sign your autograph on this piece of paper. Med ett turnerande reggae-team predikade han osvensk beteende i varje slott och stuga. Året är 1983. TV-mediet öppnar sig. Med sin tvålfagra fasad, med sin oskyldiga uppsyn, la han grunden för det sektbeteende som skulle förpesta nationen i flera generationer. Musiken har ju också blivit plundrad. Många av reggens grundare går fortfarande omkring fattiga i Kingston. Ja, tema reggae är en musikdokumentär och kvällens avsnitt tar oss tillbaka till slaveriets tid då hundratusentals människor exporterades ifrån Afrika till Västindien för att jobba fram det söta guldet, sockret. Dyra licenspengar fullständigt till spillo när Thomas, Bertil, Erik får ta hand om kameran. Se här en annan bottennotering. Det
tar och vänster lite grann. Nej, men fickparkering är ingenting. Du bara vänster lite och så in i backen helt lugnt. Men inte choken! Inte ens barnen går fria när han lirar sig med Göteborgs värsta slödder i ett desperat försök att dra ner landets ungdom i smutsen. Du får väl se. Men. Åh, vad söt du blev. Men. Men jag kan inte vara... Jag vill vara killdoktor! Vad tjatar! Men jag vill vara killdoktor! Okej, tjejdoktor. Om jag ska raka mig? Nej, det är kokosbollar. Det ska bli jättefön. Jag ska gå till jobbet och jobba i sin kostym. Oj, slipsen måste bli jättefin. Jag måste bli bättre fin för jag ska gå på jobbet och göra fin. Ja, och när vi dricker kaffe, gissa vad jag ska bjuda på. En kommentar från den unge landsförrädaren. Säg au, au! Säg au! Säg au, au! Välkomna till Pick & Pop Agogo! Inkognito och privat. Vad döljer sig? Ja, vi har ju haft lite problem med dekoren här idag, men vi ska väl ta ett sista hopp inom slutet i alla fall. Sätter du på te? Är du snäll? Ja, fan vad det här var trögt. Det kan bli bra. Det är inte upp. Jag var inte med på din idé om att det ska se ut som man sitter och gör det här hela tiden. För jag tror att folk förväntar sig att jag ska börja snurra dem där och göra så och så. Privatpersonen där IQ-värdet skramlar som två tomma pingpongbollar i en bowlinghall. En strimma av hopp tänds för oss andra när han för en kort sekund inser att han faktiskt har sina begränsningar. Ja, som svensk är man ju kanske lite bortkommen när man kommer in i såna här miljöer. Det är ju liksom lite mer biceps på hyllan så att säga. Det kanske vore skönare om man vore kvinna. Jag menar, de har väl inte samma problem med att hålla ihop paketet? Eller?